Jag hittade att jag hade finska rötter när jag tittade på Söderskivan och hittade min farmors mor, Sanna Sofia Jakobsdotter Holmström. Hon var född Pela Ponsala, Finland. Och då tänkte jag att nu har jag tomt i min namntavla. Men hon hette ju Jakobsdotter, så jag sökte på en Jakob Holmström i svenska folkräkningen på. Och där fanns han, gift och hade 4 barn i Ragunda. Men Sanna Sofia fanns inte där. Då tipsade någon mig om finska Hiski. Och där hittade jag Jakob. Jag hittade att han hade varit gift och att hans fru hade dött. Men jag hittade inte Sanna Sofias födelsebok. På Stockholms stadsbibliotek så hittade jag ett finskt släktregister. Som där fanns en släkt som hette Holmström Pelat. Och det ledde mig till Vasabladet 1958. Så jag gick ner till Kungliga biblioteket och de hade Vasabladet på mikrofilm. I 17 nummer 1958 hade de skrivit om släkten Pelat i Monoby. Och där fanns Jakob, men där fanns inte Sanna Sofia. Så jag fortsatte till Helsingfors och Riksarkivet i Helsingfors. Och där på mikrofilm hittade jag att Sanna Sofia var Jakobs dotter och jag hittade Sanna Sofias syskon. Jag gjorde en efterlysning på det österbottniska släktforumet Westside. Och då fick jag en länk till kyrkboken och en förfrågan om jag visste vad som hade hänt Sanna Sofias bror Anders, men det gjorde jag inte. Och sen vände jag tillbaka till Sverige och letade efter Sanna Sofias halvsyskon som emigrerat till USA. Idag har jag kontakt med Sanna Sofias barnbarn och barnbarn till Sanna Sofias halvsyskon.